Ja, Simon, det drar ihop sig till ny match. Hur är läget med dig? Det är mycket bra. Väldigt bra. Senast så gjorde du ett inhopp och det blev en assist. Hur kändes speltiden du fick? Nej, men det kändes bra. Jag fick komma in ganska tidigt ändå, så man fick lite längre tid på sig än vad man brukar få när man hoppar in. Då kändes det som. Och jag tyckte att det kändes bra. Ja. Från start när jag kom in då, jag kände mig hyfsat pigg och var ganska bekväm med bollen och sådär. Så det kändes bra från första början när jag kom in. Och inlägget du slog, såg du Mike eller var det mer att skicka in bollen? Nej, men jag hade ju sett den där löpningen komma redan innan jag fick bollen nästan. Så det var bara att pricka och sätta den på huvudet på honom. Det var ju ditt andra inhopp sen den här sjukdomsperioden och små skador så här du har haft. Känner du att du är helt tillbaka eller har du en bit kvar? Alltså, jag känner mig i väldigt bra form nu och det känns som att den förkylningen och sjukdomen som jag haft är helt bortblåst. Så jag har fått bra träning efter det och fått lite matchning och sådär. Så det känns ändå som att jag börjar hitta formen igen och känner mig pigg och med på den biten då, om man säger så. Senaste matchen var ju ett styrkebesked ändå från Hammarby sida. Visa vilken nivå ni kan hålla. Hur ska det bli jämnare ert spel? Det är jättesvårt att veta. Alltså, vi försöker hitta ett svar på den frågan också. För det har inte undgått någon att vi har gjort många bra prestationer då på hemmaplan. Och dessvärre väldigt dåliga prestationer på bortaplan. Och vad som gör att det har blivit så, det vet jag inte. Men det är någonting som vi måste komma underfund med och rätta till helt enkelt. För det funkar inte om man ska hamna där i serien där vi vill hamna. Då. Så vi måste hitta en jämnare prestation om man säger så. Men ser man till hemmaspelet, är den bästa inledningen på hemmaplan sedan 1997. Det måste vara skönt att liksom ha byggt upp den här positiva laddningen på Söderstaden. Ja, absolut. Alltså det som det ska kännas nu på Söderstaden när man kommer dit, liksom att det är våran borg och där är vi jävligt svårstoppade. Och jag tycker vi har hittat den känslan som du säger och det känns väldigt skönt. Och det är bra tryck på läktaren också, som vanligt. Fantastiskt. Man tvivlar aldrig på att de 12 spelarna ska prestera. Så det gör de bättre än någonsin.